Hejsan hoppa, välkomna till en ny sommardel med mig, Selma. Den näst sista sommardelen, ja jag vet, det här är min näst sista. Kommer jag visa er lite vad jag har köpt när jag var på Gotland och sen lite andra grejer som jag har köpt efter Gotland. Det är så, det var det jag ville göra i den här videon. Så, då tycker jag att jag kan köra igång med första affären. Och den första affären jag var inne på heter La Vie och där köpte jag en jättesöt får. Honey. Den här kostar 69 kronor och den här har liksom tyngd på sin röv. Och sen så sätter man den på, ja men, på någon ställning eller typ någon hylla typ här bak. Så dinglar den med benen så här, dingliding. Han är så sjuk. Och så nu kan jag visa det jag köpte på ICA Maxi. Och ja, det finns det där. Och ICA Maxi är en av de bästa ICA som finns. För där finns det allt. Där finns det smink. Det finns tuggummin. Och sånt där. Och smink så köpte inte jag det när jag var där. Jag köpte tuggummin. Men inte smink. Jag köpte ett nagellack. Det här nagellack är från Isadora. Och den här heter 533 Summer Breeze. Och den här kostade 75 kronor. Den här blå för den är så fin. Den är liksom ljus. Använder jag nagellack och den är så fin. Jag applicerar alltid två lager nagellack på mina naglar. För jag tycker det blir bäst så. Och den här. Det blir så bra när man har en solbränna som jag. Sen så köpte jag två stycken tuggummi. Vilket inte är så intressant. Men jag köpte i Bubble Mint och i Acucalyptus. Och sen var jag inne på H&M såklart. Gör en lång historia kort så gick jag in till H&M för att hitta ett par byxor som jag ville ha. Men jag gick ut igen för jag såg att det var en jättelång kö till kassan. Och då kände man nej. Men sen så gick jag in igen för jag ville det. För jag var liksom vägen förbi. Jag bara, ska bara kolla. För då var det liksom inte så lång kö i kassan. Så jag tänkte jag, pass på, alltså det här tar bara 10 sekunder sa jag till dem jag var med. Och så gick jag in, tog de här byxorna och ställde mig i kassan. Och där när jag var i kassan, nu kanske blir en lång historia, I don't know. Men då var jag i kassan och så frågade jag, för jag hade så här 50 kronors rabattkupong. Och sen så hade jag, på det hade jag presentkort. Så jag frågade om jag får använda båda två liksom samtidigt. Och då sa de ja, så den här H&M-trippen blev billig. De här byxorna kostar 99 kronor. Och det är de här. Och jag har ett par likadana i, ja men mönsterfärgen, jag har sett dem innan. Men nu tänkte jag passa på att köpa dem i svart. För de här kan man ha liksom, nu när det blir höst med sneakers, tygskor. Och så kan jag visa er vad jag köpte på Kubus. Och här påse för två grejer. Minsta påse för två grejer. Och de grejerna jag köpte var ganska stor. Den här påsen blev ju tjock. Den blev ju tjocka majare. Men jag köpte två grejer på deras rea. Och det första jag köpte var ett nattlinne. Och den har jag tvättat just nu. Men jag kan infoga en bild. Här någonstans. Här någonstans. Hur den ser ut. Och den är bara mörkblå. Den är så skön att ha på sig när man sover. Den kostade från början 169. Och sen så var det rea och då köpte jag den för 84 kronor. Sen köpte jag de här rosa kvarts mjukis byxorna. De är jättesköna på sig. Jag kan, ett av de bästa köpen som jag köpt. Och den här kostade från början 149 och på rea så kostar de 74 kronor. Så jag tänkte att jag slår till och köper de här sköna mjukis. Jag vet inte hur många färger jag har kvar men, eller jo det vet jag. Jag har en, så jag är riktig affär, alltså sån här, man går in i affären så här, lalala. Och sen har jag en hemsida som jag var inne på och köpt lite sminkprodukter som jag tänkte visa er i slutet. Men det är såklart blint. Eller ni kanske inte tyckte det var ett såklart obvious choice, men det tyckte jag. Okay. På sista tiden så har jag tänkt på att jag vill liksom utöka min sminkrutin till att använda en bronzer. Och då, till det så behöver man ju en borste och då köpte jag den här på Lens och det är deras contour brush. Den här kostar 99 kronor. Jag var på Gotland också, jag köpte de här sakerna på Lens olika gånger. Och när jag var inne på Lens på Gotland så har ju Maybelline de här nya liquid lipsticks. I de här långa tuberna, I don't know hur jag ska förklara dem.
Men jag har länge velat ha en sån här och jag följer dem på Instagram och där ser de hela tiden. Och jag har länge velat ha en sån här. Men på det Åhléns jag var på där såg man inte mycket om kostade. Och då ville jag liksom inte köpa det heller. Sen så var jag på ett annat Åhléns. Men vad är det? Vi pratar om den här liquid lipstick och då hittade jag den på mitt, jag vill säga, andra Åhléns ställe. Och där stod det även hur mycket det kostade. Och i vanliga fall så ska de kosta 99 kronor. Men det var kampanjpris för de är typ 9 eller I don't know varför. Och då kostar de 89 kronor. Och jag köpte den i den här färgen. Pa-bam! Här heter 05 Nude Flush. Och när kommer jag ha de dagarna? Typ alla dagar. Nu över till den sista affären eller hemsidan som jag var inne på. Och det är affären eller... Hemsidan heter cocopanda.se och där har de smink till billigt pris. Och där köpte jag 4 grejer för det behövdes. Första grejen, eller produkten som jag köpte var den här mascara från Maybelline New York och deras Great Lash. Och jag har länge velat prova den här, men i affären så kostade det 99 kronor. Och jag har länge köpt den, men jag har liksom känt på något sätt, jag köper den inte. Så jag kände, när jag hittade den på cocopanda för 34 kronor så kände jag att nu slår jag till. Sen en annan grej från Maybelline New York är den här. Och det här är deras New Baby Skin Instant Pore Eraser. Och det här är en primer. Det är bara genomskinlig. Jaja. Och jag tror den här kostade 69 kronor. Den sista produkten som jag köpte var den här. Och det här är från NYX och det är deras Eyebrow Cake Powder. Och jag tror jag är i färgen blond. Ja, det är jag. Och jag har länge velat, ja som jag sa tidigare, så jag har länge velat fundera på liksom utöka min sminkrutin lite mer. Och ja, förut så använde jag en typ en H&M skugga för mina ögonbryn. Men när jag hittade den här för 63 kronor så tänkte jag, jag står till. Och den här har ett vax med sig. Och sen har den 2 stycken skuggor som man använder. Och sen den sista grejen som jag köpte var... en bronzer. Och som jag visade tidigare så köpte jag en borste som kommer gå perfekt i den här bronzen som jag köpte. Och jag kan bara säga att det är mina kompisars fel. Det är inte deras fel att jag köpte den här. Jag ville ju liksom prova på en ny bronzer och de säger att den är bra. Tänkte, why not? Jag kan ju bara köpa den och se vad som händer. Och jag provade den igår och den är jättebra. Ja, den är jättebra. Den är jättebra. Men jag såg inte klok ut för jag vet inte hur jag ska göra med den. Det är det jag säger. Jag måste söka på YouTube och sånt där. Hur man använder contour like a pro, you know. Den här, bam! Och när mamma kom in, hon bara, oh, vad är det här för... kvinna på förpackningen. Ja, jag kände samma sak när jag såg förpackningen, okej. Okay? Jag tyckte inte heller den var liksom lockande direkt. Men den här är från The Balm och den heter Bahama Mama. Och den här är perfekt contour och värmer upp ansiktet så här. Det stod det på hemsidan. Och sen fick jag även med papper hem. Där det stod hur man kunde använda den också. Vilket var jättebra. Det var för hålen, allt för den här sommardelen, allt för allt. Ge den om du tyckte om det så syns vi nästa vecka i min sista sommardel. Hejdå! Mm.